God morgon! I mina små lojala följare, nu är jag tillbaka med en Thailand-vlogg! Vi får se hur många det blir denna gången, för att jag är lite ovan med att vlogga. Och som ni ser så är jag redan här. Jag valde att inte filma resan dit, för jag tyckte den var jobbig som den var liksom. Och det kändes bara för jobbigt, alltså jag är liksom inte riktigt van vid att filma och sådär, speciellt inte bland folk. Så att vi får se hur det går denna gången, men jag har typ glömt lite hur man vloggar. Så att dessa vloggar kanske det blir lika bra som förra året. Men ni ville att jag skulle vlogga och då tänker jag att, ja men jag gör det, för ni har varit så jävla gulliga. Speciellt min senaste video, alltså jag verkligen uppskattar hur fina ni var, för att jag var så nervös för att lägga upp den. Och jag trodde på riktigt ingen skulle kolla, men alltså ni är så gulliga som fortfarande älskar mig efter 9 månader. Jag vågar inte lova er hur många vloggar detta blir, för jag vet inte om jag kommer filma exakt varje dag liksom. Jag gör det jag orkar och så ser vi liksom, för att jag... Ja, you know, ni känner mig. Men anyways, vi kom hit igår och jag var så jävla trött, så jag tänkte att jag startar vloggen idag istället. Men nu ska jag i alla fall snart gå ner och äta frukost. Sen vet jag inte vad jag ska göra. Det är så jävla varmt och jag är så jävla ful. Och jag ska inte se dig i varje jävla vlogg nu som jag gjorde förra året, för att det är så jävla tröttsamt. Men jag vill bara att ni ska vara medvetna om att jag själv tycker inte att jag ser bra ut. Så ni behöver inte typ bara, du tror att du är snygg, för att det tror jag inte. Jag vet att jag är stenfull, okej? Okay? Tjenare. Så här ser utsikten ut. Woohoo. Trevligt, trevligt. Jag hade helt klart bort att det fanns palmer i Thailand. Om ni ser den här askkoppen så är det inte min, utan den var där liksom när vi kom hit. Alltså det är, den står framme. Jag förresten visar er rummet också. Nu är det lite stökigt. Men. Okej, okay, så här är rummet. Här sover jag. Här sover Måns, min lillebror. Jag är här med min familj för er som undrar. Och sen ser det ut lite så här typ. Ja. Liten klaustrofobitoalett med spyfärgat golv. Fräscht. Det står här att man inte får kasta toalettpapper i toan. Men om man bajsar, då vill man inte kasta bajspapper där. Så det är fett äckligt, för här är liksom inte en plastpåse, det är ingenting. Det är bara ett standard rum liksom, inga krav. Helt att jag känner mig så jävla ful när jag sätter igång kameran. Det känns liksom, det känns jättekonstigt att vlogga. Det känns som att jag, alltså jag är inte riktigt samma person längre. Jag tycker det är lite jobbigt. Jag är jätteovan vid att se mig med så här lite smink och så. Jag ska inte babbla mer, vi går och käkar frukost! Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highway. Today I'm gonna check out fruit. Nu ska vi ner och bada! Alltså varför vill du aldrig vara med? Du får pengar! Jag måste på riktigt, du får pengar om du är med i min blogg. 20% ja. Av din inkomst. 10. Om ni undrar så är mina fransar gjorda av Goldilux. Det är en liten salong i Kungsbacka. Och det är en jättetrevlig tjej som gör dem. Och de är så snygga. Nu har jag haft dem ett tag, men jag kan slänga in en bild här hur de ser ut. Och ja, det är i samarbete med Goldilux då, men jag är inte tvungen att säga det på YouTube. Jag bara tänkte att ni kanske undrar om ni ser mina fransar liksom. Ja, hon har också gjort mitt lösår, så jag har också lösår därifrån. Hon är jätteduktig verkligen, hon är jättetrevlig. Så att om ni är sugna på att göra fransars, tipsar jag verkligen om henne. För hon är så duktig och de blir verkligen så fina. Ja, lite reklam. Ja, vad har vi gjort nu då, Måns? Måns som absolut inte vill vara med. Vi har chillat lite vid poolen, så nu ska vi gå och... Alltså kan du sluta skratta åt mig, det är skittaskigt. Det är, alltså det är inte så att jag får bättre självförtroende. Du sitter där och gavar åt mig. Du är jätteduktig.
Really? Nu har vi i alla fall chillat lite vid poolen, så nu har vi tänkt att gå iväg och handla lite och käka, kanske. Alltså på riktigt, jag vill springa ifrån mitt jävla utseende på riktigt. Alltså jag mår fan sämre av att vara här än vad fan jag mår i Sverige. Ärligt, hade jag bara inte haft mörka ringar så hade jag kanske ändå sett mänsklig ut. Men det ser för fan ut som att jag har gropar till ögon. Men vi får helt enkelt hänga med på det vi gör och så får vi se vart den jävla bajsdagen tar oss. Om hon är fin, ja hon är fin, ja. Om hon är fin, då hon är fin. Så jag låter dem keep on trying. Jag har shoppat! Fan, asjur när man åker till Thailand. Och så första man gör, vi kan inte sluta filma med. Det första man gör är att käka donker. Man bara, okej. De planerar några tricks på min baby. Ingenting som jag inte kan fixa min baby. Åh, vad fina ni är. Kan väl vi ska inte vara med? I en sekund kan ni vara med, jag lägger på musik. Får jag ta på mig bilderna då? Men en sekund, ja en sekund. Vänta, vänta, vänta. Nu har vi precis kommit hem, vi har shoppat lite. Och jag tänkte att ni kanske vill ha en haul, för det finns inget annat intressant i den här vloggen. Så att ni kan få en haul. Så jag har köpt den här. Det är en sovmask till planet, för att jag använder sovmaskvagn hit och det var fett bra. Sen har jag köpt en sån här till planet också, för jag snudde mån, så jag tänkte att han kan få den denna gången, så kan jag ha min egna. Jag har köpt simglasögon för att jag vill kunna titta under vattnet utan att dö. Sen köpte jag en klubba, skitintressant. Köpte lite ananas som jag brukar, och köpte mango också som har gått sönder, så jag vet inte om jag vågar äta det. Red Bull. Ladda batteriet, ladda det själv om du tycker det är så jävla kul. Sen köpte jag en iste. Sen köpte jag världens fulaste grej. Alltså på riktigt, det här är världens fulaste grej. Ingen annan i min familj ville köpa likadana. Och jag tänkte liksom att de skulle supporta mig och köpa likadana. Men det ville de inte. Det är alltså världens fulaste tofflor. Men de är så söta. De har till och med ögon på undersidan. Alltså de är fett nice. Alltså jag kommer köpa flera affärer för jag tycker de är så jävla nice. Jag tycker alla borde ha såna här. Alltså de är skitcoola, erkänn. Så det var det jag handlade. Jag handlar inte så mycket, men man ska inte bränna pengar. Det gör man ju varje dag i Sverige ändå så. Jag vet inte vad vi mer ska göra, så vi får se. Alltså de fisktofflorna är det fulaste jag har sett. Nu är jag sminkad mig lite för att vi ska gå ut och käka. Och jag känner lite, alltså jag har fan ett dilemma helt ärligt talat. För att jag är skitful utan smink. Men sen när jag sminkar mig är jag fortfarande skitful. Och jag vet inte vad fan jag ska göra. Alltså det är faktiskt jobbigt. För det enda jag går runt och tänker på när jag är här, det är hur fan jag ser ut. Man bara okej, ta det lugnt. Riktigt, det är första dagen i Thailand och jag har redan bränt mig. Jag fattar inte, jag tog solkräm. Jag förstår inte problemet, jag blir faktiskt ledsen. Nu ska vi i alla fall gå och käka och shoppa lite. Vad ska jag på med mina fisktofflor? Eller skäms du om jag går runt med dem? Alltså det här är det fulaste jag har sett. Nu tänkte jag visa er dagens outfit. Jag fick ju såhär tofflorna på mig, det var fan inte meningen. Men gud, de matchade ändå, jag fattar inte. Ska jag ha dem? Men alltså de är så fula, jag måste ha dem. Bara en ful jävla topp och ett par shorts och ja, fiskskor. När man skulle vara cool att köpa en stor fet jävla anka, men man måste köpa den upplösbar, så jag måste gå igenom hela jävla stan med den här f***ing ankan. Den med luft i. Yes, we have to open, it's too big. Så det är nu, vi har varit och käkat lite och oj. Okej, vi tar det sen. Det är nu, vi är äntligen hemma. Vi har käkat och handlat lite och ja, vi har gjort massa jävla skit. Jag är så jävla trött just nu, men vi köpte en badring. Vilken fet jävla anka, den är inte upplöst. För att kunde inte gå med den för den var för stor liksom. Så vi fick fråga om de hade en oupplösbar och det hade de, så det var tur. Ja, nu ska jag bara gå och lägga mig för att jag är svintrött och mina ben kommer att dö. De kommer gå av, okej? Okay? Så vi ses igen imorgon! Godnatt! Godmorgon! Kolla hur bränd jag är. På riktigt, jag var ute i solen typ 2-3 timmar igår. Och jag blev bränd direkt och jag hade öst på mig solkräm för att jag, det inte skulle hända första dagen. Alltså helt seriöst. Den här solen är fan inte att leka med. Klockan är fett tidigt, jag är fett trött. Jag är inte van vid att gå upp så här tidigt. Och jag har så jävla ont i min mage. Alltså jag kan inte beskriva hur ont jag har i min mage. Jag vet inte vad det är. Alltså först trodde jag att det var för att jag inte äter ordentligt. För att det gör jag inte. Alltså ända sedan det hände i augusti har jag typ slutat äta. Men sen när jag väl äter ordentligt har jag ändå ont liksom. Så att det kan inte vara det liksom. För att jag har börjat äta bra nu. Så jag undrar verkligen vad det är som gör att min mage gör så jävla ont hela jävla tiden. För det är
Alltså det är skitjobbigt. Alltså det liksom förstör mina dagar. Jag har liksom ingen som helst energi till att göra någonting när jag bara har ont hela tiden. Men det blir säkert bättre. Det brukar oftast bli bättre under dagen, men om ni vet vad det är så får ni jättegärna kommentera det här under. Åh, alltså mitt ansikte är så äckligt. Jag kan inte kolla på det. Ja, nu ska jag gå ner och käka frukost. Och så får vi se vad vi gör. Ja, fuck. Alltså på riktigt, det är skitont. Jag vet inte vad jag ska göra. Fuck ska jag göra? Jag tror inte du ska ta det. Ja, men här vet du hur jobbigt det känns när den sitter halvt. Min tandställning har lossnat av utan anledning. Jag satt och peta. Jag skulle få ut lite baconrester. Och så råkade jag lossna av min tandställning. Nej, fan, äckliga mina tänder. Jag kan inte visa det. Alltså jag har en liten tandställning här. Ingen annan tandställning för den har jag satt av. Men jag har en liten här på insidan. Den har lossnat nu. Jag vet inte vad jag ska göra för det är fett ont. Du har typ ingen tång eller något. Ja. Ah. Alltså nu ska jag göra detta för jag har astma. Det var nice att bo där uppe. Så jävla nice att vara ifrån allt och alla. Fy fan vad nice. Jag fick upp spia. Åh nej, jag fick upp spia. Mås, 100% jag blev matförgiftad igår. Aj, min mage. Alltså Mås, jag var mot det. Falling and I'm a whip, yeah. Out in fat facts, going hard in the pit, yeah. Yeah, I still ball on the pitch, yeah. Nu är vi på väg ner till poolen. Vi har legat inne på hotellet i typ en timme för jag har haft så fucking ont i magen. Men jag känner att jag ligger hellre på en solstol och har ont i magen än att ligga och deppa inne på ett hotellrum. Det är bara jag och mamma som ska bada. Vi ska antagligen till stranden sen, men mamma ville sova lite så att vi går ner själv helt enkelt. Det ska bli nice att bada, Lisa. Something wrong with the picture. Something is wrong with the way and I don't know why. Why you need to lie? Something is wrong with the way and I don't know why. Det är ingen som helst respekt av att det är copyright. Nu sitter vi på balkongen och käkar lite godis. Det var ett internt skämt mellan mig och Bente och du skrattar inte. Okej, jag fattar. Vi ska snart gå till stranden och vi har badat lite. Skitroligt var det! Har ni mer godiset nu då? Alltså hade Bente varit där, hon skrattat så jävla mycket åt mig. Men Bente är inte här så ingen skrattar åt mig. Alltså varje gång jag är med Bente så tror jag att jag är så jävla rolig för att hon skrattar. Men sen när jag inte är med Bente så inser jag hur tråkig jag är. Det är bara Bente och jag som har så jävla tråkig humor. Det är därför vi tror att vi är roliga. Men egentligen så är vi inte det. Nu sitter jag och käkar godis. Men snart ska vi gå till stranden och chilla lite och se vad som händer där då. Speciellt efter att vi var på stranden så därför kände jag väl att jag hade ingenting att vlogga helt enkelt. Nu har jag duschat, mitt hår vägrar torka. Och jag har sminkat mig och lite så. Nu ska vi gå ut och käka. Känns som vi bara gör samma sak varje dag. Alltså ni kan få se min outfit om ni vill. Det är en jumpsuit. Och den ser ut så här. Bara vanlig svart jumpsuit. Och sen så har den en så här snörning här. Nej men så nu ska vi bara gå ut och hitta något ställe att käka på. Och kanske handla något, I don't know really. Vi får se vad som händer. Men, gå ut och käka! If you will, you'll see a place like paradise. I wanna take you there. I wanna take you there. Jag har tvångsköpt fisktofflor till min pojkvän. Så där, ja, nu är vi äntligen hemma. Vi har
gått, vi har käkat och jag har köpt fisktofflor. Alltså jag var tvungen att köpa den här färgen till min kille. För att jag vill inte vara... Vad är det? Sånt kille. Det har jag redan sagt. Helt kockad. Jag vägrar ha fiskskor själv så jag tänker att han får bli mitt offer att också ha det. Men jag är fan en bra flickvän ändå. Jag är den enda som tycker att dessa tofflorna är det bästa jag har sett. Jag måste köpa till alla mina vänner. All too often. Jag har ett iPhone-vattenskal. Eller iPhone, man kan ju fan av vilken jävla telefon man vill. Men skitsamma. För att jag vill snapchatta i poolen när jag badar. Nej, faktiskt så var det för att vi ska åka båt imorgon. Så att ifall det skulle vara så att något händer, så vill jag i alla fall att min telefon överlever. Oj, jag bara, vad fan är det för jävla nagel? Så jag fan inte att det var, okej. Men det var faktiskt allt för den här vloggen. Och inte den efter första vloggen. För att jag var väldigt ovan när jag började den här vloggen. Men nu känner jag mig lite mer van. Så att nu kör vi. I veckan kommer det bli bra, okej? Cringe, jag är. Jag är lite ovanligt att vlogga. Speciellt att vlogga framför andra människor. Även om det är min familj så tycker jag att det är lite pinsamt. Nej, förlåt. Men jag hoppas ni tyckte om den här vloggen. Så ses vi igen imorgon.